Det som är unikt med HP är att det är världens största IT-bolag som levererar lösningar egentligen var som helst och i vilken form som du vill att HP ska leverera den. Till små företag, till stora företag. Om du vill ha en applikation till din telefon eller om du vill att vi ska ta över din drift av ditt företags IT-verksamhet så kan HP göra det. Det är ett företag där vi har otroligt många kompetenta medarbetare som verkligen brinner för det de gör. Jag kan väl själv känna att jag känner en väldigt stolthet att få jobba på HP. Dels den service vi levererar, men också i alla de fina produkter vi har. Jag tror man ska jobba på HP om man önskar en riktig, riktig utmaning. Det som är coolt och häftigt med HP är att man får enormt mycket ansvar med en gång. Och klarar man av att ta den passningen så är HP en fantastisk arbetsplats att jobba på. My name is Alper Celik and I am working for HP for 4 months. It feels great to work for world's largest IT company because there you have endless opportunities and you can learn and try out new things almost every day. Att jobba på HP är väldigt utmanande. Som väldigt många ekonomer trodde jag ju att HP skulle vara väldigt teknikorienterat företag, men jag blir positivt överraskad över att det finns en hel myriad av olika områden man kan specialisera sig på. Det är mycket individuellt arbete, men hjärtat skulle jag vilja säga är att vi stöttar varandra och alla har ju i det här huset så enormt roligt. Det blir mycket blod, svett och tårar, men vi har kul hela vägen och det är det som är så fantastiskt.